Nu ska vi prata om hur kan socialt hållbarhet uppnås genom aktiv interaktion med intressenter för seniorboenden. Det är vår fråga. Och med oss på scenen här har vi då Bovierans vd Sören Runsten som kommer att berätta lite grann om det konceptet och både hur det har kommit till och hur det fungerar. Och sen kommer vi få ett samtal med Joanna Heine som är arkitekt på det företag som har varit med under hela den här resan och sannolikt planerar fortsättningen också tillsammans med Bovieran, där vi ska försöka förstå hur arkitekten tänker för att skapa uthålliga sociala strukturer i den här typen av miljöer. Och sen är det så här då att allt får ju effekt. Det här sociala mjuka som är lätt att ta på men svårt att förklara vad det är. Ja, det ska Börje Bjelke, professor i geriatrik från Oslo universitet och med i det här sammanhanget både som organisatör och forskare, förklara vad det får för medicinska, mänskliga aspekter, effekter om man tänker rätt och gör det här rätt. Men innan vi kör igång så kommer Börje att berätta lite grann och sätta det här i sin stora kontext. Varsågod. Tack Peter. Och jag tänkte utmana nu Sören och vår arkitekt här på lite av det här. Och jag tänkte ta en liten kort presentation angående vad är det vi vill skapa. Om vi får lite hjälp med att byta bild här så kommer vi igång. Nej, det vill inte vara med riktigt. För det är ju hur, så här att det vi bygger, det har en medicinsk effekt. Och som vi sa förra seminariet, hur gamla blir vi? Jo, vi kan teoretiskt bli 135. Så vi dör i förtid alltså. Och den här från det att vi dör i förtid till 135, det är ju det vi vill expandera. Och då ser det ut lite grann så här. Man måste ha med sig runt det här seniorboendet. Och lite grann, för det första måste man veta, vad är seniorboendet? Är det det friska boendet eller är det sjuka boendet? Och vi pratar nu om det friska boendet. Och då måste man ha ett äldreboende exit. Alltså när man flyttar in i något så vill man veta att ja, men om jag nu blir så dålig så att jag behöver något mer, hur ser det ut? Då måste man ha en trygghet. Mm. Man måste ha med sig kommunala insatser som vi ändå har betalat skatt för. Va? Och man måste ha med sig vad som är det viktigaste, health literacy, vad vi pratar om i internationella sammanhang, i alltså hälsokunskap. Och det andra sidan är hälsookunskap eller hälsoanalfabetism som jag brukar prata om. Och den är faktiskt störst i hälsosektorn, ironiskt nog. Så här måste vi ha undervisning och kunskap. Och när man kommer till seniorboendet så måste det finnas plats för anhöriga, barn, barnbarn, besökare. Det måste vara en social plats. Va? Och det måste finnas engagerande strukturer runt det här. Alltså, ja, en del pratar golfklubb, andra pratar allt möjligt annat. Men någonting att engagera sig åt. Det farligaste, det som absolut tar död på oss är inaktivitet och social inaktivitet. Både fysisk och social inaktivitet. Och det har vi satt upp en liten kurs som vi har kört tidigare och även presenterat internationellt. Ansikte mot ansikte med en äldre med olika så här ämnen vi pratar om. Organisation, juridiska aspekter, boende, åldersoptimering som är fokus, medicinska aspekter. Alltså det är piller på gott och ont. Va? Mm. Och vårt samhälle ser annorlunda ut. Vi har också en immigration och där behöver boendet se ut på ett annat sätt. Och ett holistiskt salutogent till närmaste sätt. Ja, så här kan det se ut. Det här är inte påhittat. Utan det här är taget från seniorvärldsolympiaden. Den sker precis som vanliga olympiaden men med seniorer. Och vill du titta på den där bilden tycker jag är ganska underbar. Det går inte så fort, men det går. Och så en viktig faktor, det är faktiskt fysisk aktiviteten. Gymmet måste in i den vardagliga bilden på något sätt. Mat, nästa faktor.
Jag föreläste för några medicinstudenter för ett tag sedan och så också, sa, vad tycker ni är bäst av det här? Och då var det en som sa, ja men det måste ju vara den där till vänster, där finns det ju åtminstone mat. Ja, det kan man ju tycka. Men mat har två aspekter. Det är protein och näringsintag, men det är också den sociala gemenskapen runt maten. Lika viktig. Och när vi blir äldre så är det som att springa ett maratonlopp varje dag. Vi behöver mindre energinivå, men vi behöver mer mineraler och proteiner. Alltså hamnar vi i en protein, i en näringsbrist. Och så här kan man servera näringstillskott. Istället för en sån där illaluktande plastflaska. Och det finns en ekonomisk aspekt i det hela. Det här är från Sillajassen på Västlandet i Norge. Några som hittade på lite extra tilläggspension och spelade. Som vi var inne på förra seminariet så bor vi ju hemma. Och då associerar vi alltid till vårt hemmaboende ungefär så här. Men vi bor alltid hemma. Det är bara att hemma ser annorlunda ut. Och hemma förändrar sig inte i den takt som vår kropp förändrar sig. Så att när ni kommer på besök till ett boendeform av någon slag hos farmor, farfar eller något vidare, så kan det ju se ut så här. Det kan vara lite mer spartanskt. Men det kan ju också se ut så där. Mm. Och då är frågan, vad är skillnaden på de här tre bilderna? Det är ingen skillnad alls. Det är bara från, med frågan, med vems ögon ser man det här? Ni ser det med den här, era ögon. Men den som sitter här med rollator och inte har kommit ut på hela vintern ser den här bilden. Mm. Sen när man kommer över det sjuka boendet, då finns det olika sådana bra exempel. Karlskrona har haft ett exempel med handelsträdgården med holistiskt synsätt. I Norge har Magnarudshemmet där man fixat en ölbar, och det finns massa olika exempel på det här, ska vi inte gå in på närmare på. Så, framtiden, hur ser den ut? Ja, självklart har vi ett annat team med oss, helt annat team som ni ser. Men verkligheten ser ut så här. Det här är ungefär var den här teknologiska intelligensen ligger idag. Det här är Paro, vår lilla säl som inte har två ögon utan två kameror och följer med personen som tittar på den. Ger små säljud ifrån sig när man rör vid den eller tittar på den. Och faktiskt har en oxytocinfrisättning i hjärnan hos den som leker med den. Så att man får alltså en lugnande effekt och används i långt gången demensbehandling. Men det är ungefär vår elektroniska digitala intelligens idag. Och slutresultatet, ja, det är detsamma. Oavsett vad, 100% mortalitet. Va? Så det är bara vägen dit vi kan påverka. Och då är det alltså åldersoptimering vi pratar om. Och hur kan vi bygga in det här i vår vardagliga existens? För att det här inte ska vara en extra pålag utan något som naturligt händer. Va? Jag tänkte inte gå längre än så utan utmana Sören nu. Vad har ni gjort för att fixa det här? Sån P3-övergång. Den var ju sån jord för mig. Vad har vi gjort? Vi ska se här. Social hållbarhet genom aktiv interaktion. Vi jobbar ju som bostadsproducenter och bygger ju en fantastisk miljö för en senior målgrupp. Och den består liksom av att det är en inglasad miljö för social interaktion. Där vi har tre huskroppar som förbinds genom ett stort glastak och en glasvägg. Och det gör det att vi kan ta hit franska rivierans klimat och det sociala livet. Och vi kan ha ett sånt här behagligt klimat och kunna umgås naturligt över året. Vi har en liten bild här som illustrerar den sociala utesäsongen. I mitten så har vi franska rivieran. När man liksom tittar på hur det ser ut på kaféerna runt om i Cannes och i Nice och Monaco, då ser man det att livet börjar någon gång på utekaféerna februari-mars. I och för sig med en liten kofta eller jacka, men sen pågår det hela sommarhalvåret ända fram i november. Och det är samma sak hos våra boenden i Bovieran.
Där har vi liksom fyllt hela våran anläggning med växter, cirka 1800 växter från hela världen, men främst från Medelhavet. Vi har skapat den här franska rivierans miljö i Norden. Och vi får då även effekten av att den här sociala utesäsongen, den förlänger vi i båda ändar. Och då blir det enkelt att umgås, man träffas naturligt och man kan ha mycket, mycket roligt tillsammans. Vi bygger ju en konceptbyggnad och med det menar vi att det är i princip samma hus som vi bygger om och om igen. Och på så vis uppnår skalfördelar och en bra ekonomi. Så våra boenden är inte dyrare än vad marknaden i övrigt är som bygger nyproducerade bostadsrätter. Utan istället så kan vi leverera med allt detta. Och det fina är att så här ser trädgården ut när den är ny. Det här är inte 10 år efteråt. Utan våran trädgårdsmästare åker ner till Spanien och väljer ut exakt de 5 meter höga palmer han vill ha. Eller olivträden som kan vara 300-400 år gamla. Och märker upp dem och säger att de här ska vi ha. De här exemplaren ser fina ut. Vi har samma entreprenör som bygger alla husen och det gör också att vi får den här upprepningseffekten. Så själva bostäderna och lägenheterna är precis lika fina som alla andra som byggs nya, men vi kan leverera med detta. Det vi trycker väldigt, väldigt mycket på och det vi egentligen säljer, det är det här. Trygghet, glädje och nya vänner. Och det är klart, det där förpliktigar ju. Vi kan inte gå ut och lova det här om vi inte kan hålla det. Och när vi invigde vår anläggning i Järfälla utanför Stockholm för några år sedan så var vår ekonomichef på väg till föreningen för att hjälpa dem igång med bostadsrättsföreningens stadgar och styrelsearbete och sådär. Och sen han kom fram så möttes han i korridoren av en kvinna som kom springandes emot honom, slog armarna om honom och sa: "Åh Dan, du har räddat livet på mig." Och ekonomen fattar ju ingenting. Men så berättar hon det: "Jo, du förstår, min man dog i höstas och jag hade inte lust att leva längre. Jag ville ingenting. Men så kom jag hit till Bovieran och så har jag fått träffa så många nya vänner. Och Dan, du har räddat livet på mig." Och då känner vi ju det. Wow, får vi vara med om det? Då levererar vi ju någonting helt annat än bara bygga en bostad. Då har vi levererat en konceptidé som räddar liv. En social hållbarhet i dess rätta bemärkelse. Den inglasade gården på Vierans hjärta. Det är faktiskt så. Här aktiverar vi oss. Här är det relax. Här kan vi spela boll och här kan vi ta fika med kompisarna. Här kan man gå runt i trädgården och motionera. Och överallt så träffar man på trevliga människor. Gemenskap och aktivitet ger ökad livskvalitet. Precis som Börje sa. Alltså vi gör allt vi kan för att understödja ett aktivt liv. Men vi säger inte hur det ska gå till. Utan vi har skapat den här sociala infrastrukturen. Och tillsammans med Johanna och teamet från Liljevall så har vi skapat de här fysiska miljöerna. Men vi måste ju få det att fungera. Det räcker inte bara med att bygga en fin anläggning, bygga en jättebra plats att vara på, utan vi måste liksom fylla det med innehåll. Vi har till exempel en man i Falkenberg som är 91 år och han börjar bli dement. Och egentligen så skulle han inte bo kvar hemma i Bovieran tillsammans med sin fru, därför att han borde varit på ett särskilt boende. Och han sitter i princip hela dagarna i sin stol och gör ingenting. Tills hans fru kommer och knackar på honom och säger: "Bengt, nu är det boll." Då flyger han upp i stolen och tar sin lilla bollväska och går ner på bollplan. Och så skåpar han ut allihopa. Han är föreningens bästa bollspelare. Och sen när det är slut så går han upp till sin lilla fåtölj och så liksom sjunker han in i dimman igen. Och då är det ju liksom en fantastisk ökad livskvalitet som vi har givit honom. Och hans fru säger det:
Och vi är så lyckliga, och de stunderna som vi får vara tillsammans, det är sån otroligt hög livskvalitet. Trivselgrupp och medbestämmande, det är en typisk sån här sak som vi lägger jättemycket fokus på. Och det är ett exempel på hur vi som investerare, bostadsproducenter, kan ta ett steg till utan att det kostar massa pengar, men som är helt avgörande för hur man ska kunna uppnå en social hållbarhet. Bara genom att säga till dem, nu ska ni bilda en trivselgrupp, nu ska ni utse medlemmar här, nu har vi ställt i ordning lokalerna, nu ska ni bestämma vad ni ska göra med dem. Då uppstår liksom hela den här interaktionen mellan de boende. Och det får de höra redan från första spadtaget och hela processen. Så när de flyttar in så är de redan, mindsetet är här att vi ska ha roligt tillsammans. Vi skapar detta ihop. Då ska vi se. Där, hälsorum, motion, bastu och gästlägenhet. Det är också sådana här fysiska saker som vi har adderat till, men som fylls av ett innehåll av de boende. Alltså hälsorummet, det är ju bara ett vanligt rum med tvättställ och en liten kakel och lite skåp sådär. Men helt plötsligt så beställer man dit vaccinationscentralen och alla får vaccination mot vinterinfluensan. Eller man tar dit fotvårdsterapeuten. Och det där hade vi ju kanske kunnat lösa med en värdinna. Men här sitter man ju själv och planerar. Vad är det vi ska göra? Vad tycker vi att vi ska använda våra lokaler till? Det är likadant med motionsrummet. Det har de själva ställt dit sina motionscyklar och valt redskapen. Vad ska vi ha? Bastun, den har vi byggt i och för sig. Men det här är ju också väldigt trevligt häng tillsammans med kompisarna. Gästlägenhet ökar också den där interaktionen att alla är välkomna. Jag kan ta hit släkt och vänner och framförallt barn och barnbarn. Gemensamhetslokal med kök. Också någonting som vi har byggt. Dubbla spisar, dubbla kyl, dubbla mikro. Helt plötsligt så finns liksom basen för att nå den här fantastiska interaktionen. Så nu lagar man mat tillsammans, man har fester tillsammans. Och nu finns det väl inte en boviär utan att man hänger där hela dagarna och tittar på fotbolls-VM. Så är det ju. Vi har en stor vikvägg som Liljevall har ritat in där. Vi sa det är för stora fester. De åker ju och hälsar på varandra från Bovieran i Västerås till Bovieran i Varberg. Helt plötsligt så är de 120 personer. Vi måste hitta på någonting. Så det gjorde de. Det fantastiska med detta också, det är det att vi har inte inrett lokaler med möbler eller gardiner eller sånt där. Utan föreningen får 100 000 kronor av oss för att själva göra det. Också någonting som inte kostar oss några pengar. Vi hade ändå fått lägga ut dem. Men det skapar den här interaktionen. Så helt plötsligt sitter alla och pratar med varandra. Vad ska vara för möbler? Vad ska vara för gardiner? Och gubbarna sitter och funderar på vad ska vara för storbildstv? Eller ska vara en bioduk? Eller hur ser det ut? Och helt plötsligt så umgås man och har ett projekt ihop. Lite forskningsresultat som inte kommer från Börje och gänget i Oslo utan från Danmark. Ett undersökningsföretag som heter Reldania som understödjer den danska marknaden med fakta för att de ska bygga mer seniorboenden. 91% av boende i seniorboenden ökar eller upplever ökad livskvalitet. 91%. Så det är inte bara damen i Järfälla eller farbror i Falkenberg som spelar boll, utan nästan alla får en ökad livskvalitet genom de här sociala interaktionerna. 75% säger att de får bättre sociala relationer och man kan påvisa att man får 7 gånger lägre tryck på offentliga utgifter för praktisk hemhjälp. Det finns en forskare i USA, i Chicago, som heter John Capciuppo. Han har ägnat 35 år av sitt liv att forska kring begreppet ensamhet. Vad är det som skapar ofrivillig ensamhet?
Och det har han sammanfattat i 4 bokstäver i begreppet IS. Extend yourself. För att bryta isoleringen måste vi sträcka ut den här, börja småprata med den vi vill lära känna. Så oerhört enkelt och banalt och löjligt enkelt. Men så svårt att åstadkomma. Det går väl an att säga det till de som är drivna och är extroverta. Men för oss alla andra så kan det ju vara jobbigt. Och vi måste ha ett sammanhang där kontakt uppstår. En församling, en kör, en förening eller varför inte ett seniorboende. Vi måste ju liksom hitta människor att samverka med. Hellre välja några få djupa kontakter framför många ytliga. Alltså det där, hur får man riktiga vänner? Att vara ytligt bekant med dem på gatan och säga hej Bosse och så går jag in i mitt hus. Jag känner ju egentligen inte min granne om jag ska vara riktigt ärlig. Och hur får man djupa kontakter? Det känner vi att våra boende på Bovieran får. Därför att vi har skapat den här infrastrukturen. Vi har hjälpt dem igång. Och alla har förväntan att nu ska jag få nya vänner. Nu ska jag bjuda på mig själv. Och det knyter an till den sista. Det är med tillit. Man måste våga tro på att andra vill mig väl. 35 års forskning. Och vi känner att vi visste inte om detta. Men på något vis har vi skapat det i alla fall. Social hållbarhet, lösning för bostadsbrister. Och det har vi ju varit inne på. Ingemar ledde ett jätteintressant seminarium tidigare idag om de ekonomiska incitamenten. Hur ska vi liksom kunna skapa boende för en senior målgrupp? Och att det här med flyttkedjor är väldigt, väldigt viktigt. Och vi känner att vi måste skapa hela branschen ihop attraktiva bostäder för våra seniorer så att de verkligen lämnar villan, lämnar radhuset till generationen efter sig. Det är så lätt att man annars sitter fast. Och jag vet hur det var med mina egna föräldrar. De fick jag jaga ut i radhuset och förbjöd pappa att nu får du inte klättra på stegen och måla huset. Nu måste du till en lägenhet. Då får vi igång de här flyttkedjorna. Det finns ju också, jag känner att branschen är väldigt fokuserad på hållbarhetsfrågor, vilket är jättebra. Det understödjer vi till fullo. Och byggbranschen är väldigt, väldigt duktig på det och har blivit det. Men egentligen väldigt kass på social hållbarhet, för det är ingen som bevakar de där frågorna. Hur når vi den här sociala hållbarheten? Det finns inget incitament hos investerarna egentligen att jobba med de frågorna. Kommunen har ett visst ansvar, men de kommer först på banan när det blir besvärligt och när det blir jobbigt och socialsekreteraren ska in. Och staten jobbar ju också med detta på något vis, men då är det ju när det har gått ännu längre. När polisen och rättsväsendet kommer på banan, då är staten inne. Så att i våra befintliga bestånd så jobbar fastighetsägarna med de här frågorna, den sociala hållbarheten. För de ser den ekonomiska nyttan av det. Då går skadegörelsen ner. Men i nyproduktion så är det ingen som bevakar det. Vi har ju till exempel i BBR, alltså vårt regelsystem som Boverket har gett ut, som styr alla regler kring byggnation. Tekniska egenskapskrav som vi måste följa. De är jättebra. Men jag kan inte någonstans i BBR läsa var är de sociala egenskapskraven. Det skulle vi behöva haft sätta en press på oss själva. Ja, det var väl där jag tänkte stanna så länge. Och Joanna har ju hjälpt oss med detta att åstadkomma en fantastisk byggnad. Yes. Och jag ska försöka beskriva lite kring den här sociala infrastrukturen som Sören pratar om. Men jag tänkte bara reflektera det som är så tydligt här. Och det som arkitekten också jobbar med, det är ju perspektivet av det mänskliga, människans behov, våra olikheter, våra likheter och vad är det för redskap när vi tittar på människan och hur vi är konstruerade. Vad är det för redskap som vi arkitekter får ut av det och hur kan vi rita in förutsättningar för det goda livet och livsmiljön.
Och en sån viktig aspekt av hur människan fungerar, det är att människan vill vara med andra människor. Och här är ju Bovjärn ett utmärkt exempel och ett spännande koncept att jobba med, för att det är verkligen en testbädd för massa olika sätt att få mötas på. Som Sören sa, så är det ju Bovjärn är en konceptbyggnad. Men konceptbyggnaden är ju uppbyggd efter att få alla de här mötena att fungera. Vi har loftgången till exempel, där man öppnar sin dörr ut till sin lilla halvprivata zon. Det är en kantzon ut till det stora mötesplatset. Och människor behöver de här stegen för att interagera. Mm. Vi behöver ha vår lilla, vi behöver ha vår privata del. Vi behöver komma ut på en kanske halvprivat där vi kan se andra. Och sen kan vi engagera oss i den stora gemenskapen. Så loftgången är jätteviktig ur den aspekten. I Bovjärn också, vet, du har berättat till exempel om den här öppna dörren. Att det är ju ett mätbart tecken på att folk känner sig trygga och vill mötas. Att man ofta har sin dörr öppen mot loftgången. Och att man passerar varandra och kan börja samtala där. Vi har gemensamhetslokalen som du beskrev. Den har vi ju när vi har bearbetat konceptet, för det har ju hållit på länge nu med Bovjärn. Så har den flyttat ut, blivit synlig ute på gården. Också jätteviktigt att man kan se de här mötena. Att vara tillsammans, men man kanske, när det pågår ett större sammanhang, så finns det ändå då platser på gården där man kan befinna sig som är mindre och vara nära det större mötet. Gården ser också sån ut att det finns slingor så att man ska kunna gå sina promenader. Det är också en tanke då. Och där finns det mindre och större rum längs vägen att stanna på, sitta ner. Sitta ner tillsammans eller själv. Det är den där valbarheten som gör att, att mötena blir, kan uppstå. Mm. Eftersom vi har olika behov och olika ingångar i att mötas på de här platserna. Entrén till Bovjärn är också en viktig sån aspekt som man också kan se som en mötesplats eller en viktig trygghetsaspekt. Vi har postlådor och information, och det är lite som en stadsbyggnad i sig, att man träffas vid brevlådan och man möts när man går ut och in, och man har kontroll på vem som kommer in också. Så trygghetsaspekten är viktig. Mm. Har vi mer? Bollbanan är ju också. Ja, det är ju navet. Det är egentligen navet, hela. Precis. Och varje Bovjärn har ju en bollbana. Ja, så man ska känna igen sig om man ska kunna ha det här utbytet också tillsammans. Så att man kan mötas olika Bovjärnboenden på bollplanen. Så det är en sån nav. Lika mycket som gemensamhetslokalen egentligen. Verkligen. Mm. Ja, vad spännande. Utmärkt. Vill du... Ja. Nej. Jag tänkte så här att vi skulle kunna kanske höra om det är några här som skulle vilja spela in någonting på det här. För det är massor av bra ingångar till ett vidare samtal. Tänker jag. Och då vill jag vända mer till er nu. Har ni några frågor och funderingar på det ni har hört här på scenen och hör på scenen? Under tiden ni tänker ut den här kluriga frågan, vet du, var så klurig heller, så tänkte jag fråga, när det inte funkar, hur gör ni då? Hur tänker man från Bovjärns sida på att utveckla konceptet och tillmötesgå de som kanske har andra förväntningar eller kanske helt enkelt tänker så här skulle vi vilja göra. Hur receptiv är man i konceptet och hur tillmötesgår ni den typen av frågor? Nej, men det är väldigt viktigt för oss att hela tiden lyssna på de som har flyttat in. Ja. Och det är lite grann det som är vår framgångsfaktor. Att vi verkligen förstår, fungerar det verkligen så som vi har tänkt oss? Eller ska vi göra några förändringar? Vad säger folk som har flyttat in? Och det där är ju lite grann en självbevarelsedrift för oss, därför att vi vill ju
kunna åka till vilken anläggning som helst i hela landet med politiker och tjänstemän och intressenter och sådana som ska köpa lägenheter och visa upp det. Och då kan vi ju inte ha missnöjda kunder eller missnöjda boenden. Så vi måste liksom hela tiden tuna av, fungerar det som vi har tänkt det. Och lite grann sånt har ju vi liksom tillsammans med arkitekten fått inspel på. Och bastun ute i vinterträdgården eller sånt effekt av det. Likadant som du var inne på att vi flyttade ut gemensamhetslokalen från att ha legat i en av huskropparna till att ligga inne i vinterträdgården. Vi har bildat någonting som vi kallar för Bovieran boendegemenskap. Alltså en ekonomisk förening med alla bovieror runt om i landet. Så att man kan idka erfarenhetsutbyte. Någon har kommit på någon bra idé att så här kan vi hantera våra underhållsplaner. Det där har vi ju som bostadsproducenter egentligen inte alls någonting med att göra. Men vi ser till att de möts. Och återigen så är det den sociala hållbarheten som är vårt riktmärke. Så vi gör förändringar ut efter samtal med de som har flyttat in. Så även om vi juridiskt och ekonomiskt har lämnat föreningen till de som bor där, så har vi ändå en väldigt, väldigt tät kontakt. Vi kan väl också nämna att Bovieran finns ju i några modeller. Mm. Och det är också en vidareutveckling av konceptet att anpassa konceptbyggnaden till liksom att passa i fler kontexter. Så Viola är ett sånt exempel som ska vara en mer kvartersbebyggelse och då kunna vara i liksom urbanare kontexter till exempel för den kundgruppen som vill. Jag tänker på det här med den sociala hållbarhetens perspektiv. Hur, om man höjer det här lite grann, hur interagerar en Bovieran-anläggning i det lokala samhället praktiskt i vardagen? Hur öppna är ni? Och vad tänker ni kring de frågorna att interagera med lokalsamhället? Sören? Ja, alltså det sker ju egentligen precis som med alla andra boenden. Det är ingen skillnad jämfört med Bovieran. Vi har ju, det är ju inte någon öppen och offentlig anläggning, utan det är ju liksom en stängd dörr med en porttelefon med en videokamera så att man ser vem det är som knappt står där nere och vill in. Så det är ju liksom en trygghetsaspekt utifrån det där. Men det är klart att i övrigt så är det ju inte så att vem som helst kan komma in, utan man måste känna någon. Men däremot så är det ju hemtjänst och sånt där när man börjar bli äldre. På så vis så interagerar man ju med omvärlden. Börje, vad har du att anföra? Ja, jag tycker det är väldigt spännande, och det som du säger som väldigt få har insikt om är att vi faktiskt ju är flockdjur och vi måste ha flocken runt oss och må bra, va? Det finns ju många koncept, typ healthy gardens och så vidare, som du säkert känner till som arkitekt. Men hur mycket, alltså, det kommer väl inte av intet. Hur mycket psykologiska grundstudier har ni bakom när ni designar de här olika strukturerna? Det är väldigt spännande. Ja, det finns alltså mycket kunskap i det, va? Det finns mycket kunskap, ja. Och arkitektyrket är ju liksom tvärvetenskapligt. Ja. Vi försöker ju förstås på det vi studerar utifrån så många olika aspekter som möjligt, tänker jag, för att vi är intresserade av att lösa problem. Det finns många arkitekter som tar människoperspektivet och skriver och funderar och forskar liksom mycket kring, ja, men, och det kopplar ju ofta till stadsbyggnad. Alltså hur skapar man goda mötesplatser, hur skapar man städer och gator där folk trivs och interagerar, och Bovieran är ju lite som en liten stad. Ja, så många av de elementen kan man ju verkligen plocka in och använda sig av där, eftersom vi har gården och vi har kantzonerna och de olika hierarkierna på mötesplatser och stråk och sådär. Så att det är stadsplanering faktiskt väldigt mycket, och den är. Absolut. Men hur mycket medicin bygger du in i huset? Nej, precis. Det är en aspekt som kommer mer och mer. Ja, men som kanske har varit lite så, inte lika använt av arkitekter, men nej, absolut. Precis. Nej, men det är därför jag frågar. För att det finns ju, om du tittar en del amerikanska sjukhus, har man
Health Gardens för cancersjuka barn, man har speciella strukturer för olika dementa och så vidare. Här har du friska äldre. Äldre är ingen sjukdom. Utan det är bara en årsvariation. Va? Så det är därför jag undrar lite, var det av en händelse det råkar bli så här? Eller finns det en plan bakom? Vad är det för element man ska bygga in arkitektoniskt i det hela för att få en viss psykologisk effekt? Ja. För att det är utan tvekan så att man är väldigt nöjd i sitt boende. Man trivs väldigt bra och man träffar varandra och så här. Så där. Men förutom mötesplatsen och det sociala så är ju alltså grönskan, tänker jag, är en jätteviktig aspekt. Ja. Och ljuset också. Ja. Jag tror, alltså boende, Bovjäranboenden tror jag får betydligt mycket mer dagsljus. Till exempel att man kan vara ute liksom enligt det franska klimatet. Och man kanske lockas att vara ute på den här gården också istället för att sitta inne i sin ensamhet eller... Ja. Sådär, så att, alltså, och de aspekterna har vi ju i, liksom, till viss del i bostadsbyggandet med dagsljuskraven och sådär. Men här blir det ju en ytterligare dimension då, eftersom vi förändrar förutsättningarna för att vara ute i stort sett. Och med grönskan då också, att vi får en helt annan grönska än vad man kanske får på en gård eller som vi bygger idag med många underbyggda, alltså parkeringsgarage under gårdar. Då får man inte speciellt mycket förutsättningar för att bygga gröna gårdar med träd och lummighet. Och det är absolut en hälsoeffekt. Ja, just det. Jo, absolut, jag håller med dig. Men var den medveten? Eller var det incident? Eller? Självklart var det medveten. Det var en ledande fråga. Men det är det här som är så spännande när ni som arkitekter kan börja på faktiskt, det är nästan som att skriva ett recept på medicin. Mm. Att du kan börja på designa en struktur, en byggnad som får en medicinsk aspekt eller en medicinsk effekt, rättare sagt. Och där är vi väl ganska mycket i begynnelsen. Bovjäran är ett väldigt spännande projekt. Några fler sådana får man leta efter, ja. Faktiskt. Och vi behöver nog bli väldigt mycket bättre på att bevisa det, alltså evidensbaserade och kunna prata om det och som ett argument för att göra de här sakerna. Absolut. Jag har två frågor där, apropå där med medvetenheten. Varför valde Bovjäran från början att efterlikna Rivierans klimat? Hade det inte fungerat med en svensk björkskog? Hur tänker man där? Varför gjorde ni det? Det är spännande. Men det är precis som Johanna är inne på. Det är ju liksom att det är så enkelt att umgås i den här typen av miljöer. Att skapa miljöer där det är lätt att umgås. Och är det varmt och gott ute, då är det så naturligt att slå sig ner och sitta ner och börja samtala. Blåser det eller regnar eller snöar eller sådär, då är det inte så kul att sitta där ute, utan då ska du helt plötsligt knacka på hos grannen och fråga efter lite socker eller bryta den sociala barriären för att mötas. Så det är ju egentligen det enkla svaret, och det var ju grundaren Göran Mellbergs huvudsakliga idé, att få människor att mötas. Jag tänker just det där att det förefaller så enkelt så att det är genialt. Och då tänker man igen det här att vi pratade i föregående seminarium om bristen på alternativ. Alltså en mångfald ute på bostadsmarknaden. Och då tänker jag så här att det här är ju ett exempel och en modell för hur man faktiskt kan jobba då med människors flockmentalitet när man skapar de här miljöerna. Men det är klart att det måste väl gå att funka i en annan upplåtelseform, i en annan kontext. Och då tänkte jag, kan ni utveckla en tanke kring hur duplicerbart är det här till andra intressenter? Har ni några tankar om det? Varför gör inte fler det här? Det är väl det som är frågan. Ett innetorg i Solna någonstans. Inglasat. Skulle fungera. Ja, för det är egentligen samma struktur. En inglasad byggnad som man gör en Bovjäran i. Nej, men du är inne på en bra sak där, för det ser vi ju, alltså de inomhusgallerierna som är inglasade rymmer ju oftast mer folk än gågatorna ute där det stör och regnar. Visst är det så. Men för att svara på din fråga, Petter, så känner jag så här att det här är ju någonting som vi borde bli bättre på, hela byggbranschen. Att ta lärdom av de här löjligt enkla sakerna med att få det sociala samspelet att komma till stånd. Det är inte mycket som krävs. Det krävs ett engagemang och att man brinner för frågan. Men det kostar inte mycket pengar.
Och jag tror sprängkraften i det är också ett identitetsskapande och en stolthet över någonting som man kanske tillsammans hjälper till att bygga och planerar för, och att det är en väldigt liksom identitetsskapande miljö. Mm. Helt rätt. Skulle fungera lika bra med granskog och tallbarr? Ja, men kanske. Om det var kanske liksom svensk sommar, ja, i lite fler månader. Precis, precis, för det här gröna är väldigt viktigt. Va? Nu är det ju en medelhavsklimat och då associerar man ju väl till semester och så vidare. Mm. Men just att komma ut i en svensk grön miljö, då fungerar inte lövträd på vintern. Det där är ju lite praktiska. Det måste ni ha tänkt på mycket. Med det, därför att vår svenska fauna funkar med att vara aktiv i 3 månader. Men det Medelhavets fauna funkar och är aktiv i 11 månader. Så att vi drar ju ner temperaturen medvetet under 1 månad för att växterna måste vila. Mm. Så vi ger ju på våra föreningar med piska och säger, nu måste ni sänka temperaturen. Tänkte jag så här, att nu börjar vi närma oss halvtid, tänkte jag säga då. Först, är det någon som har en fråga, så ni är så otroligt välkomna att ställa den. Och fortfarande i väntan på den, så tänker jag så här, att om vi hade haft en tidsmaskin och åkt tillbaka när Bovieran skapades, jag tror det är lite drygt 10 år sedan. Mm. Finns det någonting, 2 frågor, något som du skulle ha gjort annorlunda givet det ni har sett? Och nu när det går rätt så bra ändå med etableringen, vad är det ni siktar på de kommande 10 åren? Ni kan välja vem som svarar på vilket. På fråga A svarar vi nej. Och på fråga B svarar vi ja. Nej, men hela tiden, precis som Johanna sa, så försöker vi applicera detta i framtiden. Hur ska vi ta med oss lärdomarna från det vi har gjort nu med 19 färdigställda hus och 6 i byggproduktion? Vad tar vi med oss in i framtiden? Då är ju att tillsammans med arkitekterna hitta andra hustyper som vi också kan konceptualisera och multiplicera och sätta i andra sammanhang. Men vad spännande om vi hade gjort detta för barnfamiljer eller för studenter eller vad det nu är. Att ta med den här lärdomen in i andra sammanhang. Hur får vi den sociala hållbarheten att bli verklighet? Man bygger gröna väggar mer och mer. Det måste som arkitekt vara insatt i. Så man bygger in gröna miljöer mer och mer och takterrasser med takträdgårdar och små jordbruk och allting i och för sig. Mm. Vi gillar ju det, människor. Ja, precis. Ja. Det är basalt behov vi har. Va? Mm. Och då tänkte jag så här, avrunda då och säga då att, ja, varsågod, kanon. Den är nog på redan. Varsågod. Mm. Jag heter Per-Erik och jag undrar lite här, hur mycket tänker man på att det ska vara energisnålt och miljövänligt och det här? Mm. Och hur lång tid tar det från man börjar med arkitekten och till spaden är i jorden? Mm. 2 jättebra frågor. Vi är väldigt miljömedvetna. Man kan säga att hela Bovierans idé är ju att ta tillvara solenergin, så hela det jättestora glastaket är ju som en gigantisk solfångare. Så där får vi ju väldigt mycket gratis värme, även om vi tillför lite värme under vintermånaderna. Alla växter till exempel bevattnas med regnvatten, så från stuprören leds det ner till stora tankar under växterna. Och då tar vi tillvara på regnvattnet och lite andra sådana här åtgärder. Din andra fråga, vad var den? Hur lång tid? Hur lång tid tar det från det att arkitekten börjar liksom spåna? Och det där är vi ju egentligen ett dilemma, därför att vi har ju inte rådighet över hela processen. Så när vi börjar göra den första inplaceringen på en tomt, så ska vi ju genom hela detaljplaneprocessen. Och den kan ju ta 2, 3, 4, ibland 5 år. Men själva byggnationen, från det att vi tar första spadtaget till det att vi flyttar in, den går på drygt 1 år, 18 månader eller sånt där. Så att där vet vi exakt hur mycket tid det tar. Stort tack, och jag tänkte nu avslutningsvis visa den här bilden som var uppe på alldeles innan. Om du backar. Ja, det är du. Det är så här då att vi har ju tänkt att göra det här i ett antal seminarier under den här Almedalssessionen. Och vi vill slå
slag om det här med åldersoptimering, och vi kommer återkomma till det kontinuerligt under de här dagarna. Och vi ser ju här ett exempel på ett holistiskt perspektiv i backen. Ett koncept som bokstavligen drar nytta av de här mjuka värdena. Det som faktiskt framgick här med all tydlighet, att det vi säljer är ju egentligen inte huset, utan det är ju trygghet, glädje och nya vänner. Och det är det här som jag känner måste ju vara generiskt och kunna appliceras också på andra typer av upplåtelseformer och koncept. Men det här är ett bra exempel. Så idén om att det här är mer än bara bostäder är ju viktig, och det här är ett bra exempel och samtal kring. Och att just den dynamiska boendeformen, en boendeform som är anpassad för många faser i livet, både behövs och skapar medicinska mänskliga värden som vi kan definiera begrepp som livskvalitet och trivsel och glädje. Det är väl också ett bra exempel på. Och så tänker vi när vi har tänkt på kammaren börja, att det här är ju redan ekonomibesparingen i den här politiska tidevarvet som Almedalen är ett exempel på, att om vi gör det här rätt så mår ju människor bättre längre på egna meriter, och då blir det rena besparingskassan för staten och kommunerna förstås. Så det är en win-win-modell att tänka i nya termer. Så med det sagt, stort tack panelen för det här samtalet, och stort tack för att ni kom hit och lyssnade den här timmen. Tack!